Nu har vi tagit plats i köket. Nu är det nämligen grönsaksskola med Sebastian och det vankas aubergine, eller hur? Det är självklart. Mm. Vad är hemligheten? Ja, det är så. Varför då? Nej, men det är smakerna. Redan i Asien så nämnde man om den som att det här är kungen av grönsaker. Jag tror att det är smaken. Den har en väldigt köttig och god smak. Och sen så är den lite klurig att jobba med, men det ska vi råda bot på idag. Mm. Ja, för det är just det där att man, jag har försökt med på någon gång och det blev bara en liksom svampig sörja egentligen. Ja. Vad är hemligheten med att laga till en bra aubergine? Ofta, nu är det så att förr i tiden så var de lite träigare än vad dagens aubergine är, men man behöver alltid salta ut dem lite grann. Och då släpper de massa vätska och så blir de av med lite av den här bittra smaken. Och sen så när de har släppt vätskan, då kan man rosta dem eller steka dem sådär. Mm. Vi ska göra tre aubergine-rätter nu, om jag har förstått det rätt, yes, den här morgonen. Och vi ska dessutom få hjälpa till lite, ja, vilket är lite oroväckande, men ändå lite spännande. Det kan gå hur som helst, men berätta, vad ska vi göra, Sebastian? Vi ska göra en liten... vi har gjort lite bacon här av, eller fejkon, eller ja, aubergine-bacon, eller hur du ska kalla det. Och så vi ska göra en BLAT, alltså en sandwich, en blatt sandwich med det här baconet, lite avokado, lite tomat, mm, lite vegansk majonnäs. Sen ska vi göra en rå auberginesallad. Och då är det en speciell sorts aubergine vi använder. Och sen ska vi göra en pulled aubergine-röra också. Mums! Wow. Så... Men du, om vi börjar med de här små bara. Ja. Det är alltså den här som du har hackat ner i den här salladen? Ja, precis. Det här är såna här asiatiska auberginer, eller mini-auberginer. Brukar man hitta i asiatiska butiker. Ibland har jag sett dem i vanliga butiker. Men man kan ju nästan förstå varför det kallas äggplanta också. Ja, när man ser de här så förstår man ju det. Ja. Mm. Och den här är god att äta rå. Ha. Okay. Mm. Så det ska vi göra en rå sallad faktiskt på den. Men då måste man salta ut den en stund innan. Och den där har saltats i en timme ungefär. Och när du säger salta ut, vad exakt betyder det? Jag har tunt skivat den och sen så strör jag lite salt. Så då dras vätskan ut ur auberginen. Okej, okay, och lägger alltså bara på papper? Ja, lägger bara på papper. Ah. Salta som om du skulle salta någonting vanligt. Yes. Mm. Ska vi dra igång själva båten så kan vi samtala samtidigt. Ja. Axel, du ska få jobba med den här auberginen då, som har rostats i ugnen i en halvtimme på 220 grader. Så att om du kan pulla den då så att säga. Hur varm är den där nu då? Ja. Jag tror att du fixar det med händerna faktiskt. Jag löser det. Ja. Så du drar den som om det skulle vara pulled pork eller någonting sådär. Och så lägger du det där. Och så... vad vill du ha för... Du vill ha långa liksom? Ja, så långa härliga strängar det bara går. Under tiden så steker jag lite lök, chili, gurkmeja, lite spiskummin här som vi ska sen lägga ner den där pullade auberginen då. Mm. Och du gör den där salladen, du bara river ner på morbergsvis örter. Yes. I med vitkål, lite morötter och sen så vill jag att du gör en dressing på pressad lime. Och sen har jag lite palmsocker där. Lite chili och lite riven vitlök och sen har jag rostat lite jordnötter där. Så ska vi kasta i det där och så blir det en fantastiskt god sallad. All right, vi sätter igång då. Värmen här i studion framstår som piece of cake om man jämför med värmen på de här. Det är varmt. Men. Kommer brännskador efteråt. Du kämpar på bra. Men jag måste fråga, den här statusen på auberginen som du sa är bättre utomlands. Varför har den inte blivit lika stark status i Sverige tror du? Jag vet faktiskt inte, men den kom ganska sent i Sverige. På 70-talet så började den dyka in i Sverige, i köken i Sverige. Och sen så på 80-talet så började den finnas i butiken. Men folk har inte fattat liksom vad man gör. Men runt Medelhavet så har det ju funnits sedan medeltiden. Och då har man hållit på och experimenterat och man till och med odlat den där. Mm. Och det ses tekniskt som ett bär alltså, fick vi lära oss tidigare under morgonen. Ja, precis. Det är konstigt nog en frukt. Samma familj som tomater och potatis till exempel. Mm. Så det är faktiskt ett bär då. Inte en grönsak, fast vi hittar den ju i grönsakshyllan såklart. Just det. Så, jag skivar bara lite smarrig avokado där. Det är världens jag gör det enklaste idag. Ja, men det är väl enkelt och gott. Eller hur? Man ska inte krångla till det så mycket. Nej. Hur ofta jobbar du med aubergine? Så ofta jag kan faktiskt, för att det här är faktiskt min favoritgrönsak. Börja med dressing där så vi hinner marinera det där. Jag tycker det var lite långsamt. Men jag tycker smaken är, den passar ju så många rätter. Många rätter är ju med tomat och vitlök. Det är ju klassiska som runt Medelhavet. Moussaka, baba ganoush. Mm. Det finns mycket pasta med tomat och aubergine. De är perfekta kompisar. Men jag tänkte att vi skulle liksom prova någonting annat. För det finns ju så mycket man kan göra. Så mycket mera än bara det. Sen läste vi en intressant sak som vi fick reda på här som vi har pratat om hela morgonen. Det är alltså... aubergine i aubergine, utan nikotin i aubergine. Ja, tror du eller ej. Det är jättekonstigt. Det låter helt sjukt. Ja, nej, men därför så sa man att man kanske inte skulle äta den
rå förut, men det är så pass lite så att du behöver äta 20 kilo för att få i det samma mängd som en cigarett. Okej. Okay. Då känns det som att det är lugnt, va? Ja. Är det beroendeframkallande? Det är den stora frågan. Ja, det tycker jag i alla fall. I med mera lime. Mera lime. Allihopa, tänkte jag. Gud, börjar slabba här. Det kan jag säga. Det är bra. Så ska det vara. Men du, Sebastian, du måste ju också berätta hur du har gjort den här fantastiska fejkonen. Ja, precis. Vad vi kallar det. Jag har bara skivat aubergine så tunt jag kan. Mm. Och sen så har jag penslat på en liten röra som jag har gjort med någonting som heter liquid smoke. Lite lönsirap och en... Tamari, det är en soja som har lagrats, en ljus soja som har lagrats på ekfat. Ha. Och så penslar jag det och sen så rostar jag dem på 120 grader och så vänder jag på dem då och då så att ungefär en timme har de rostat så här. Och när man sen tar ut dem och låter svalna så blir de så här krispiga och men goda. Men vi är redan tjusmakade, det smakar som bacon. Ja, verkligen. Sjukt gott faktiskt. Eller fram mot en eller hur? Och här har jag gjort liksom en liten, ja men klassisk baconmacka då, fast med grönsaker. Det där ser ju jättebra ut. Ja, vad härligt att höra. Godkänt. Högsta betyg i pullning. Ja, då kör du ner den då i pannan också. Ja, i med det här. Och sen så har kryddorna stekt här. Vi ska på med lite spiskummin som är en klassisk. Det här är en indisk rätt som man dippar med lite bröd. Och, eller man kanske äter som ett tillbehör. Och sen får du lite syra. Men nu känner ni hur det doftar här. Nu kommer liksom de här indiska dofterna fram. Jättegott. Lite färskhackad tomat i också. Och då blir den här... Man behöver oftast lite syra till såna här grönsaker. Gör att det förhöjer smaken lite. Salt ska vi ha också. Det kan vara bra. Hur snabbt går det att dra ihop en sån här rätt, om man tänker till exempel med bacon, hur snabbt går det att göra? Den där tog väl en 40 minuter ungefär att göra. Den där salladen, man får ju förbereda lite en timme innan, saltar ur. Men när det väl är dags, då tar det bara några minuter. Vill du att jag ska hälla över dressingen? Ja, över dressingen i med mera örter, du är för snål där. Okej. Jag har i en jäkla massa koriander, för det tycker jag är gott. Ja. Älskar ni koriander? Ja, men det är... Inte älskar, det är ett starkt ord, Sebastian. Men det går ner. Det är en vattendelare ändå. Ja, det är det verkligen. Jag brukar nog välja bort. Men å andra sidan, när man väl äter det så gränner man sig. Det smakar gott. Det passar ihop. Det är alltid gott. Här har vi lite jordnötter. Så. I med dressingen, Soraya. Åh, herregud. Rulla runt med händerna. Med händerna också? Ja. Jag såg att du tvättade händerna innan. Aldrig laga med händerna. Det är det som är härligt. Det är det gott. Då får man den här feelingen. Man får inte hålla på mesa. Ger du mig en tallrik så ska jag lägga upp de här goda grejerna här. Så. Man behöver du med dressingen. Häller jag på den då? Ja, alltihopa. Smarr bara. Vi hoppas att den var bra. Så. Så. Ja, det ser ju grymt gott ut, kan man säga. Det doftar gott. Sandwich. Och då vill vi alltså att svenskan ska börja jobba mer med auberginen. Det tycker jag. Den förtjänar liksom första platsen, tycker jag. Och vi ska använda oss mer av den. Och just att få den krispig då är det salta ur som gäller egentligen. Och den är ju väldigt nyttig. Mycket järn innehåller den. Kalcium, magnesium, antioxidant, ja. Som alla grönsaker är fantastiska. Och så är det ju väldigt ekonomisk rätt också faktiskt. Eller hur? Billigt. Ställ ner där då. Ja. Nu blir det så här lite smårätta, men om man vill ha något tillbehör, om man missar det när du sa innan, kan man äta med tillbehör så här? Ja, den där kan man äta till lite ris eller till en curry eller någonting, eller du kan bara ta lite naanbröd eller vanligt rostat bröd, jättegott. Alltså jag kommer ju in här. Ja, prova där. Du kan ju doftar fantastiskt. Du tänkte servera fint, jag bara kör direkt från pappa. Ja, men kör du. Jag lägger upp lite av din fina sallad här bara. Rå aubergine-sallad. Ja, men gud så gott. Eller hur? Nu är jag rädd att jag förstör, för jag får ta lite på den. Lite jordnötter på här. Så, nu måste prova rå aubergine också, för det är ju lite udda. Det äter vi inte så ofta. Nu har jag använt den här lilla asiatiska auberginen, men det går ju faktiskt att göra med vanlig aubergine också. Men den här lilla är helt rå liksom. Ja, helt rå. Det är så sjukt att det smakar som bacon. Eller hur? Det är stört gott. Jag tycker nästan det är godare. Jag kan inte prata så mycket mer. Nej, knappt jag heller. Fantastiskt. Supergott, Sebastian.